I två år har en 32 meter lång specialbyggd lastbil kört i skytteltrafik mellan Göteborg och Malmö. I ett försöksprojekt för att få ner koldioxidutsläppen. Lastbilen är dock en bra bit längre än vad som är tillåtet idag, men nu kan lagen komma att ändras. Varje natt måndag till fredag rullar den här jättelastbilen fram och tillbaka mellan Göteborg och Malmö. Det 32 meter långa ekipaget har två trailers och rullar på dispens från de 25,5 meter som annars är den högsta tillåtna längden. Hur är det att köra den här? Över förväntan. Jag var väl lite skeptisk i början, men den går som tåget. Väldigt stabil och bra på vägen. Ekipaget har modern teknik med effektiva bromsar på varje axel. Bromssträckan är därför inte längre än för andra lastbilar. Men det fanns ändå farhågor för trafiksäkerheten när projektet började. Hur skulle till exempel medtrafikanterna reagera under omkörningar? Det är ju ett fåtal av de intervjuer som ens har sett att de kört om en längre lastbil. De har inte märkt någon skillnad när de har kört om, trots att den då är 8 meter längre eller 7 meter längre. I två år har den här lastbilen rullat. Det finns en liknande bil som har gått mellan Överkalix och Piteå sedan 2009. Lastbilstillverkaren Volvo, transportföretaget Schenker, Trafikverket, Transportstyrelsen är med i projektet som har statligt stöd. Nu börjar man kunna utvärdera. Vi hade stora förväntningar på det, annars hade vi inte dragit igång det. Men det har överträffat våra förväntningar, både vad det gäller miljövinster och att säkerheten har visat att vi har haft rätt i våra antaganden. Miljövinsterna sägs vara stora om man räknar per kilo gods. I förhållande till den europeiska standarden på 16,5 meter släpper 25 meters bilarna ut 85%. De här bilarna 73%. Järnväg innebär ännu mindre utsläpp, men kapaciteten där kommer inte att räcka. Och det här är enligt de inblandade ett komplement. De statliga myndigheterna är positiva och räknar med att de två försöksprojekten permanentas och utökas från 2017. Ja, planen är ju det vi har sett som tidigare, och det är ju att 2016-2017 att vi hoppas att vi har ett utpekat vägnät då som tillåter längre fordon och då även tyngre fordon. För vi ser ju stora, ja, både samhällsekonomiska vinster i det och det för företagen och framförallt koldioxidmässigt. Intresset är stort utomlands, inte minst i Finland, Nederländerna och Belgien. Volvo räknar med serieproduktion om några år. Jag tror absolut att den kommer i serieproduktion. Det finns ett stort intresse.